All right. Landning. Två lyckade. Faktiskt. Två lyckade landningar. Och nu ska jag visa hur man gör. Det är inte så jävla svårt alltså. Det är, du ska ha altitude på 200 och speed 288. Det står där. Nu kanske inte kommer lyckas bara för att jag... Får se. Oj, nu lockar jag hamna lite för högt. Ska vi se. Nej. Tredje lyckade landningen idag. Så går det till. Just so you know. Förresten, jag ska precis... komma in på sista uppdraget. Det här kan jag göra så här. Det här, oh jävlar vad skit det med var. Det här är första gången någonsin som jag ser det fjärde uppdraget. För jag har aldrig spelat så här långt. Varken när jag var liten, då hade jag inget tålamod, eller när jag var äldre, för jag bara inte haft så himla mycket intresse. Nu. Det här är faktiskt groundbreaking för mig. Så att jag vet inte hur länge den här filmar, men jag kan ju prova att ha den här igång så länge. Och se hur det ser ut. Destroy, vad stod det? Space Shuttle. Interesting. Och himlen är nu natthimmel. Och självklart, det finns ett trick som man kan göra här för att undvika skada. Det är bara att åka rakt upp i himlen hela tiden, så undviker man allting som är på marken. Typ så här. Fast, oj. Nu verkar det inte som att saker och ting är på marken, utan nu verkar de fan vara i luften. För att det här verkar vara moln. Oh jävlar, jag tyckte jag såg en thunderbolt. Nej, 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 nej. Okej, det där var första döden jag har dött idag. Alltså, i det här spelet. Okej, vi provar det här. Vi provar det här och ser om det funkar för den här banan också. Vi ser basically bara åka uppåt hela tiden. Okej, jag pausar här. Air Sea Combat stod det nu. Ska till någon jävla Air Sea Combat. Vadå, aha, det betyder bara att man åker ner till havet. Åh, oh, vad är det där? Uff. Vad fan var det där? This is exciting. Okej, nästa tankning. Tankningen är till och med lättare än att landa. För att när det står up så ska man... Alltså när man ser munstycket på radarn, det är den man ska titta på. Då är man perfectly level. Ser man inte den, då är det liksom, då ska man liksom typ antingen upp eller ner. Kolla, så lätt gick det. Nu såg jag munstycket där hela tiden. Och då är man liksom på samma nivå liksom. Okej, okay. En olycklig träff. Congratulations, Lieutenant. You have saved your country with honor and courage. You are one of the elite now, the best of the best, and we are proud to bestow upon you the designation of Top Gun. Ursäkta mig, men jag dödade, eller jag förstörde aldrig rymdfärjan, så varför ser jag den här skärmen? Jag fattar inte. Men okej, okay, ja visst. Det kanske har med high scoret att göra. 56 000. Okej. Okay. But I still died. Okej. Okay. Nu har vi i alla fall äntligen finslipat lite grann på rekordet från när jag var liten.
brukade oftast bara klara mig till, till andra banan med havet. För att jag aldrig fattade det här tricket att man kunde bara åka rakt upp hela tiden. Och så förlorade jag ju ofta de här landningarna också. Men efter att man fattade det där med hur man ska liksom ha hastigheten och höjden så... ja, det var allt för ikväll. Jag hoppas att ni har en bra kväll, dag, whatever det är när ni ser på det här. Nu ska jag gå och lägga mig. Hej då.